Nu gäller det högskoleprovet 2022, mars. Provpass 3. Nog. Uppgift 23. I ett badhus, där finns det 3 trampoliner på olika höjder, 1, 3 och 5 meter. Och vi har 3 grabbar, Daniel, Gabriel och Mikael, som hoppar från varsin trampolin. Och vem hoppar från 5 meters trampolinen? Jag stryker under det som är viktigt här. Det är då 3 trampoliner, 1, 3, 5 meter. Och vi har 3 namn och de hoppar från varsin trampolin. Det är alltså inte så att 2 stycken är på samma trampolin. Vem hoppar från 5 meter? Den här typen av uppgifter kallar jag för stapla klossar-uppgifter. Det är alltså då ett antal föremål här, eller här är det 3 personer, som ska ordnas på ett visst sätt. Och jag löser de här uppgifterna väldigt mekaniskt ifall det då bara är 3 personer. 3 personer kan ordnas på 6 olika sätt. Då skriver jag upp så här. Ja, först då trampolinerna. De är 1, 3 och 5 meter. Och det finns 6 ordningar de här kan hoppa på. Och då brukar jag ta dem i bokstavsordning. Det är lättast så att inte blanda ihop någonting. Daniel, Gabriel och Mikael. Det är ju en möjlig lösning. Daniel på 1 meters trampolinen, Gabriel på 3:an och Mikael på 5:an. Sen Daniel, Mikael, Gabriel. Sen tar jag nästa bokstavsordning som är Gabriel. Daniel, Mikael. Gabriel, Mikael, Daniel. Och sist de 2 fallen där Mikael går först. Mikael, Daniel, Gabriel och Mikael, Gabriel, Daniel. Så. I nog brukar jag täcka över alternativet, men jag gör det inte när jag har sådana här staplar. Jag tar info 1 här. Jag skriver nu upp då info 1. Daniel hoppar inte från 5 meters trampolinen. Alltså går alternativ 1 bra, då är jag på 1:an och 2. Det går också bra med alternativ 3, men i alternativ 4, där skulle han då hoppa från 5 meter och därför så stryker vi den. Alternativ 5, där är han på 3:an, det går bra. Men det sista alternativet, där är han på 5 meters trampolinen, så den utesluter vi. Vi har alltså 4 möjliga fall av 6 där villkor 1 fungerar. Så med villkor 1 kan vi inte säga vem det är som hoppar från 5 meters trampolinen. I de här 4 fallen som vi har så är det ju jämnt utspritt på Mikael och Gabriel. 0 där då. Så tar jag då info 2. Gabriel hoppar från en lägre höjd än Mikael. Ja, så är det här i fall 1. I fall 2 är det Mikael som är lägre än Gabriel, så det går inte. I fall 3 här så är Gabriel på 1:an, Mikael på 5:an, så det stämmer villkoret. Den 4:e, där är Gabriel också lägre än Mikael, 1 mot 3. I den 5:e så är Mikael på 1:an, så det går inte. Och inte på 6:e heller. Nu har vi alltså då 2 fall. Det är fall 1 och fall 3 som båda stämmer med de här villkoren som vi har. Och då är det väldigt frestande att säga att uppgiften går inte att lösa. Alltså är det en e-uppgift. För det kan ju vara vilken som helst av fall 1 och fall 3. Men då kommer det riktigt luriga. Att de frågar inte i vilken ordning alla hoppar. De frågar vem hoppar från 5 meter. Och då ser jag att i båda de här fallen, kanske för rad 1, där är det Mikael, liksom i rad 3,
Så även om vi inte vet vilken ordning Daniel och Gabriel hoppar så kan vi säga att Mikael vet vi. Han är på 5 meter. Därför kan vi svara på den frågan med 1 tillsammans med 2. Så rätt svar det är C. Men det här är en väldigt lurig fråga som jag tror att många får fel på. Uppgift 24. I ett garage, där finns det 2 slags fordon. Det finns bilar och det finns motorcyklar. Och så finns det 176 stycken fordon här i garaget. Hur många fordon är motorcyklar? Den här ingressen, info 0 som jag säger, den ger oss då en ekvation här. Det är att bilar plus motorcyklar, B plus M, är lika med 176. De frågar hur många fordon som är motorcyklar för övrigt. Jag har nu täckt över info 2. Om ytterligare 6 motorcyklar parkeras i garaget så kommer det att vara dubbelt så många motorcyklar som bilar i garaget. Det säger väl att vi får en ekvation då, ekvation 1 ska vi säga för info 1, att motorcyklar plus 16, då är det dubbelt så många som antalet bilar. Det är 2b. N plus 16 är lika med 2b. Och nu har jag 2 ekvationer här och det här kommer jag kunna lösa. Så jag sätter plus för ettan. Den kan svara på frågan. Och nu har jag täckt över info 1. I verkligheten gör jag det med en blyertspenna som jag rullar fram och tillbaka på min papper. Jag har nu info 2 som lyder, om ytterligare x bilar och 10 motorcyklar parkeras i garaget så kommer det att vara lika många bilar som motorcyklar i garaget. Det ger mig då att x plus b för bilar är lika med antalet motorcyklar plus 10. Men det här ger mig ju ingenting. Jag för till ytterligare en ekvation men också ytterligare en obekant, x. Så jag kan inte lösa det här med info 2. Jag kan skriva en 2 framför så här kanske. Så där. 2 och 0, det är ju då 3 obekanta, 2 ekvationer. Det här kommer inte gå. Så det blir en 0 här. Därför jag kan svara på frågan alltså då. Med 1 men inte med 2 så rätt svar det blir A, Adam. Uppgift 25. Det är den gamla staketuppgiften. Ibland är det någon som målar staket, ibland någon som klipper gräsmattor. Men det är egentligen samma uppgift som kommer igen om och om. Det Kent ska måla ett staket. Han arbetar utan rast och med konstant hastighet. Hur lång tid tar det för honom att måla staketet? Och nu slarvar jag och täcker inte över här. För jag ser ettan här direkt. Det tar Kent 2 timmar att måla en tredjedel av staketet. Då kan vi ju räkna ut hur lång tid det tar att måla hela staketet. Ja, det blir ju faktiskt 6 timmar, men vi behöver inte ens göra den uträkningen. Det går att räkna ut, så ett plus där då. Info 2. Om Kent arbetade dubbelt så fort så skulle det ta honom 2 timmar att måla 2/3 av staketet. Ja, men det är precis samma information som vi fick nyss. 2 timmar målar 1/3. Jobbar han dubbelt så fort så är det klart att han målar 2/3. Alldeles nyss sa vi att ettan räckte till för att svara på frågan. Eftersom 2 är ekvivalent med 1 så räcker ju 2 också. Plus därmed. Och det innebär att vi kan svara på frågan hur lång tid det tar att måla staketet med 1 och 2 var för sig. Rätt svar blir då D, David. Uppgift 26. Vi har priset på en vara, det sänks med 20%. Vid senare tillfälle gjordes en prishöjning, men det står inte med hur många procent.
Hur stor var den totala prisändringen i procent? Det här är viktigt. Det är inte kronor utan det är just procent de frågar efter. Jag tecknar över info 2 och läser att varans ursprungspris var 755 kronor. Jaha, säger jag. Vi vet ju ingenting om procent, hur mycket det höjdes vid andra tillfället, så det får bli nolla här. Info 1 kan inte svara på frågan. Info 1 är övertäckt. Info 2 lyder, prishöjningen var 25%. Och nu frågar de alltså hur stor totalprisändringen var. Ja, först här var priset 1. Vi drog av minus 25%. Minus 20 var det. Då kostade den 0,8. Och vi höjer sen priset med 25. 25% på 0,8, ja det är uppe i 1 igen. Så nu har jag till och med räknat ut hur stor den totala prisändringen var i procent. Ja, den var 0%. Jag kan alltså räkna ut med info 2 vilken prisförändring vi hade. Den var alltså 0%, så det blir en 2, ett plus där. Så rätt svar, det blir B. Vi kan svara med 2:an men inte med 1:an. Uppgift 27. Den som heter Arvid. Han har anteckningsblock och han har 12 stycken anteckningsblock. Det är inte illa. Och de här blocken, de är endera rutade eller linjerade. Inte både rutade och linjerade på samma gång. Dessutom så är vart och ett av anteckningsblocken, de är i A4 eller A5, men inte båda formaten samtidigt. Hur många av hans anteckningsblock har rutade blad? Det här är en så kallad fyrfältsuppgift. Jag har gjort en video om fyrfältare. Jag lägger också ut en länk till den i beskrivningen till den här filen. Men trots att jag har jobbat mycket med fyrfältare ska jag lösa det på ett väldigt annorlunda sätt. Och nu utgår jag från att han har 12 stycken block. Och vissa jag steglar på 1:an, 2:an. Det är en fjärdedel och det är en hälften av A4, A5 och så. Och det är ju bara heltal alltihopa. Så jag tar och klurar på vilka möjliga varianter det finns här. Och nu tittar jag på info 1 här. En fjärdedel av anteckningsblocken i A4-format har rutade blad. Ja, när vi bara läser 1:an så vet vi ingenting om hur många rutade A5-block som finns. Vi vet heller inte hur många A4-block som man har. Så info 1, det blir en nolla. Och med alldeles samma resonemang så säger jag att info 2, det räcker inte för att lösa den här uppgiften. Läser vi bara info 2 så vet vi ingenting om hur många A4 och A5 som finns. Jag sätter en nolla här också. Och det sparar oss då lite tid mot den tunga lösningen jag täcker över allting. Så frågar jag mig då så här. Hur många A4-block kan det finnas? Ja, det är en fjärdedel av de A4-blocken som har rutade blad. Alltså måste antalet vara delbart med 4. Så jag skriver att A4-blocken. Det kan bestå av, det kan vara 4 stycken. Det kan vara 8 stycken. Rent matematiskt skulle det kunna vara 12 stycken, men då blir det ingenting kvar till A5-blocken. Och så uttrycker sig inte högskoleprovet. Det måste finnas minst ett av blocken. I alla fall är praxis så. Hur många A5-block då kan vi ha? Ja, det måste vara delbart med 2. Eftersom hälften av A5-blocken har rutade blad. Så då skriver jag upp här vad som är möjliga antal. Det är 2, 4, 6, 8 och 10. Men nu ska summan av A4 och A5
bli 12. Så det kan vara 8 A4-block och 4 A5-block. Det kan också vara 4 A4-block. I så fall så blir det 8 stycken A5-block. Så det här är de två möjligheterna som finns. 4 och 8 i då två kombinationer på A4 och A5. Om jag då tittar på den här första. 4 A4 och 8 A5. Hur många rutar och block har vi då? Jo, en fjärdedel av A4 var rutade. Så det blir en etta, skriv en etta i en parentes efter den där fyran då. Och en hälften av A5, 8 stycken. Så där blir det då 4 stycken som är rutade. Och det här leder då fram till att det finns 5 stycken block som är rutade. Nu tittar jag på det andra alternativet, att vi har 8 stycken A4-block. Var fjärde sånt block är rutat, så det blir då 2 stycken som är rutade. Och så är 4 stycken A5-block. Och där är hälften rutade. Alltså 2 stycken är rutade. Och det här leder till att vi har 2 plus 2 är lika med 4 rutade block. Så det finns alltså 2 lösningar som stämmer med alla villkor här som är givna. En med 4 rutade och en med 5 rutade. Därför kan vi inte svara på frågan hur många block som är rutade. Så rätt svar det blir E, Erik. Uppgift 28. Är x större än y? Frågar man sig och så får vi veta 2 saker här. I info 1. X minus y större än x plus y. Och info 2. X större än 0. Jag har börjat med att täcka över info 2. Och så tar jag och börjar förenkla ettan lite grann. X minus y större än x plus y. Om jag har x nu på båda sidor här om olikhetstecknet. Så jag kan säga att detta är samma sak. Ekvivalent man skriver att minus y är större än plus y. Och för att det ska fungera så kan jag säga att y måste vara mindre än 0. Det här för med sig att y är mindre än 0. Men svarar det på frågan huruvida x är större än y eller inte? Nej, vi vet ingenting om x. Det kan ju vara väldigt stort eller väldigt litet. Så vi vet ingenting. Ettan kan inte svara på frågan. Den får en nolla. Nu har jag tänkt över ettan och jag ser då bara tvåan, att x större än 0. Om jag bara ser tvåan, då har jag ingen aning om vad y är. Så jag kan inte utifrån den säga om x är större än y. Så det blir nolla för tvåan också. Då är frågan, kan jag svara på frågan med ettan och tvåan tillsammans? Ja, det tycker jag. Därför att ettan säger att y är negativ. Y är mindre än 0. Tvåan säger att x är större än 0. Det måste ju innebära att x är större än vad y är. Så med 1 och 2 kan vi tillsammans svara på frågan. Så rätt svar där, det blir C. Tack för att du tittade så här långt. Den här nog innehöll i alla fall en lite ovanlig uppgift. En fyrfältsuppgift med de här pärmarna som var rutade och sträckade. Och där jag löste uppgiften på ett helt annat sätt än vad jag brukar göra på fyrfältare. Tack igen för att du tittade och här finns några länkar. Ha det så bra, hej då!